och kliver upp bra där och sen. Vessel, oj vad öppet det blir för Tyler Vessel, och det är det kvitterat. Det är när Tyler Vessel får den där typen av yta att operera på, då säger han bara tack så mycket och så. Törnberg spelbar igen, Martin Törnberg, men också Frederik Dichow. Ja, vi kan vara ganska överens om Lena, att den här killen... Bra när han kommer tillbaka pucken här i Vessel, då finns han väl